Och idag handlar det om brokatastrofer, alltså klockan 10 om en stund här i ettan. Och nu någonting för dig som inte bara tycker om att läsa serier utan gärna rita dina egna. Här är Puff. One, two, get down! De flesta serier och berättelser handlar om någon. En huvudperson. En hjälte. Men hur uppfanns hjälten? Kanske var det så här. Människor har alltid berättat saker för varandra. Vad som hänt och vad de varit med om. Men den första som verkligen började fantisera och hitta på de mest otroliga berättelser tror man var den som var shaman. Shamanen var i alla olika delar av världen och i många olika kulturer en mycket betydelsefull person. På en gång präst, läkare, psykolog, filosof, konstnär och berättare. Shamanen hjälpte och lugnade människorna och förklarade världen för dem. Om de så var sjuka eller inte förstod varför det åskade. Och blev det katastrof som missväxt, pest eller jordbävning, då behövdes en riktigt spännande historia. En hjälte och en fiende. Hela byn samlades för att lyssna till shamanens berättelse om den modiga figuren som skulle ta upp kampen mot de onda krafterna. Det gällde att hitta på något att skylla på. Kanske troll, jättar, häxor. Och trots att det från början såg hopplöst ut, vann alltid hjälten och har gjort sedan dess. Människorna fick ett evigt gott slut att tro på och sagorna och myterna fick en form som de haft genom tiderna. Tänk på alla böcker, filmer och serier där spänningen hålls vid liv just för att man hela tiden frågar sig: hur ska det gå? Hur ska det gå? Och hjälten, han eller hon är nästan alltid likadan, fast på sitt alldeles egna sätt. Smart, modig och lätt att tycka om. Och den klassiska hjälten tar alltid parti för den svage. Hjältens vän, kompanjon, är ofta lite dummare och klumpigare, men kanske roligare än huvudpersonen själv. Ofta ställer medhjälparen till problem som hjälten får reda ut samtidigt som kampen mot fienden pågår. Och fienden är mäktig och lömsk och har alltid övertaget i början av berättelsen. Fienden är tyrannisk och vill bara ont, men besegras alltid till slut, ofta efter en rafflande upplösning. Men hur man än berättar gäller det att hitta på en figur. Och hur ska figuren se ut? Vad är det som är speciellt just för den? Vad har den för stil? Vad har den för sätt? Hur ska den se ut för att man ska fatta hur dan den är? Och seriefigurerna som växer fram här, de har funnits på riktigt. Just nu tuschas de, kalkeras från en tidigare blyertsteckning. Den sista och mest noggranna av alla dem ligger just nu under som mall. Det är min farmor och hon är ungefär 12 år när hon gjorde det här. Just nu springer hon till skolan för hon har försovit sig. Och hur kom det på att hon skulle se ut så där? Ja, farmor hon berättade lite om sig själv och att hon hade medellångt hår och
Jag försökte ju hitta på lite. För att få det lite roligare. Men lite så här verkligt gjorde jag också. Men jag tror hon skulle bli glad ifall hon såg den. För att den är rätt så lik henne. Det är min mormor. Och det här var precis innan andra världskriget. Hon kom hit som flyktingbarn kan man säga. När serierna blev riktigt populära för 100 år sedan så berodde det på att man började använda figurer som läsarna kände igen. När man firade seriernas 100-årsjubileum 1996 var det födelsen av den första seriefiguren i dagstidningarna, The Yellow Kid, som man räknade från. En seriefigur kan bli nästan hur gammal som helst. En av de allra första serierna, Pigge och Gnidde, tecknas fortfarande trots att Rudolf Dirks, som hittade på dem, har varit död länge. Dirks blev själv nästan 100 år gammal, men hans figurer är ännu äldre. Att det finns serietidningar beror nästan helt på en enda populär figur, Stålmannen. Eftersom Stålmannen blev en sån succé kom det snabbt massor av andra tidningar som var ungefär likadana. I Amerika handlar de flesta serietidningarna fortfarande om superhjältar som är övernaturligt starka, snabba eller kan flyga och så vidare. Den första svenska seriefiguren var Mannen som gör vad som faller honom in av O.A. eller Oscar Andersson som han egentligen hette. Mannen som gör vad som faller honom in gjorde de mest märkliga saker utan att röra en min. Här klipper han av sig fingrarna därför att han har skakat hand med en person som han inte tycker om. Den mest framgångsrika svenska seriefiguren någonsin är Adamsson av Oscar Jakobsson. Adamsson sa aldrig någonting, så därför kunde serien vara med i tidningar över hela världen utan att man behövde översätta den. Många av de mest omtyckta svenska seriefigurerna har funnits mycket länge. Den äldsta svenska serien som fortfarande tecknas är Kronblom, som hittades på av Elof Persson för 70 år sedan. Kronblom började i en veckotidning. Det gjorde också en annan svensk seriefigur som har varit med mycket länge, 91an. Både Kronblom och 91an finns fortfarande i veckotidningarna och i tidningen 91an, som är en av de mest lästa svenska serietidningarna. 91an och Kronblom är exempel på två helt olika sätt att titta på en bra figur. Kronblom har väldigt tydliga karaktärsdrag. Han är lat och finurlig. Det är inte konstigt att Kronblom blivit en hjälte i ett land där allt är så genomorganiserat och disciplinerat som i Sverige. '91an däremot har inga tydliga personlighetsdrag alls. Han är med flit så otydlig att vem som helst kan känna igen sig i honom. Men man kan undra om soldaten 91an kommer att fortsätta fungera som seriefigur nu när det inte är så många som gör lumpen längre. Det är min pappa när jag var liten.
I den här bilden så ska han cykla ner för en stege. Cykla ner för en stege? Ja. Hur är han då som person, den där figuren? Ja, han skrattar nästan alltid. Han är ganska spänkig. Och han har många idéer. Jag har ritat sådana här gubbar ganska länge. Så det här var en figur som du bara började plocka upp från ditt lager? Inte precis, men nästan. Vad har du där i? Ja, serier faktiskt. Det här håller jag på med just nu. Det är en serie till Bacon Egg. Tidningen. Den store Ondini. Vad handlar den om? Ja, det är lite komplicerat. Evil Inc. är alltså den ständiga ärkefienden till James Hund. Som också finns i Bacon Egg-tidningen. Och Evil Inc. De handlar i ondska, så att säga. Ett bra resultat är att det händer mycket elände. Inte för mycket elände så att världen går under, så här, men mycket nog för att man ska bli irriterad så. Och må dåligt. Och Kondin är då en av deras, han är hantverkaren så att säga. Och du har hittat på hur han ska se ut? Mm. Vi hade inte haft med någon get i tidningen förut, så att det passar väl lämpligt om det är en ond kille, så kan han få vara en... En ond get? En ond get, ja. Och sen då, vad var det mer du tänkte på när du skapade den här geten? Sen gäller det att göra ett utseende på figuren som gör att han kan uttrycka alla miner, känslor och sånt där som behövs för figuren då. Nu ska han ju oftast se ganska taskig ut, och han ska väldigt sällan se liten och rädd och ledsen och söt ut. Så att då har jag försett honom med kraftiga ögonbryn, som ju alla onda killar har. Och små horn. Och lite så här skäggstubb nästan, fast hårstubb. Ja, lite rakat galle. Precis som manusförfattaren har faktiskt. Så han blev ganska bra. Och sen en svart dräkt och klumpiga kängor. Men det är den senaste figuren. Mm. Har du någon riktigt tidig som har följt med genom alla år? Ja. 91 var det jag började med. Men den figuren fanns ju redan som figur. Mm. Kunde du titta på? Nej. Man måste ju börja någonstans. Jag tycker att jag har lärt mig allting genom att titta på andra, hur de tecknar. Och inte kalkera, men liksom titta på någon, rita samma figur bredvid. Tills det blir bra. Har du någon annan figur? Ja, nästa är den lilla feta killen då. Herman Hedning. Herman Hedning, ja. En kombination av de människans absolut sämsta sidor. Han är egenkär. Och... Tänker bara på sig själv? Ja, skiter i andra och jävlas med sin omgivning. Men det är din helt egna? Det är min egen figur, ja. Thank you.
Nästa vecka lär vi oss hur man förvandlar en historia till en serie. Boken Puff kan man köpa från Utbildningsradions kundtjänst. Telefonnumret är 020 58 58 00.